Dessutom är vinnaren får ni träffa Leopold Förrocken som förklarar varför världens bästa häst Vorasi inte kommer till Elitloppet. Ni får träffa Erik Berglöf och Kopiar och framförallt får ni se V75-loppen. Här kommer avdelning 1 och 2. Ja, det är en enorm folkfest på Solvalla redan denna första dag av de här två Elitloppsdagarna. Och nu ska det bli V75. Nummer 7, Indiana Bones, är struken. Och favorit, ja det är Thomas Nilsson, är den här nummer 8, Rialto Guy, som gjorde en världsprestation för honom. Ja, och nu får vi se hur hästen egentligen är, om det är en tillfällighet eller inte. Det ska bli mycket intressant att se om han. För en i världsklass, då rundar han det här fältet väldigt, väldigt lätt. Bilen släpper iväg dem och det är nog ledningen som gäller för honom. 5 Sharp Black galopperar och är då något i vägen. Galopp också för 9 Tenbein och 11 Bias Young har gjort bort sig. Men Rialto Guy är bara 3 in i första kurvan. För det är 2 Samurai som leder före 4 Möllemon. Men nu är det Rialto Guy. Ska Svanstedt köra mot tät? Ja, det är det som är frågan. Det är väl troligt att han kommer att få överta ledningen här utan strid, skulle jag tro. Och fram som andra häst, han är på väg upp emot. Publikjublet stiger när nummer 8 Rialto Guy, en danskfödd häst, är på väg upp och tar täten. Och det gör han, och första 500 meterna har gått på en 11 och en halv. 13 kommer upp på tavlan, jag hade 11 och en halv på min klocka, men snabbt har det i varje fall gått. Ja, det syns ju för att fältet är rejält utspritt och det lär ta en liten stund till innan de har grupperat sig och samlat ihop sig. Thomas Rialto Guy sänkte sitt rekord med många, många sekunder förra veckan och gick alltså 11-8. Hur kan det komma sig att en häst blir så dramatiskt bra? Ja, det är väldigt svårt att förklara. Så där inträffar ju ibland bland hästar och även bland människor. Vi minns ju Bob Beamons dängdhopp en gång i tiden. Vi får väl se om han så att säga, har stigit upp i världseliten redan nu eller om han så att säga, faller tillbaka till mer normala prestationer. Första varvet har Svanstedt fått dämpa tempot, kört 16,5. Det är galopp för Tenberg. Och ut på sista varvet med 900 meter kvar. Och då är det Rialto Guy fortfarande i täten. Den stora favoriten i loppet. 4 Möllemon på utsidan, sen 2 Samurai och 1 Taro Drew som körs av en annan Thomas Nilsson, nämligen Thomas B. Nilsson. Sen ligger 10 Mighty Sharp och Jan Kihlström. Och det är 6 Bakira Pers och så höjs tempot. Ja, nu ska det avgöras och vi får se vem som attackerar först. Kanske det blir nummer 6 Bakira Pers som sitter i tredje utvändigt. Det har ett bra slagläge och dessutom var väldigt bra senast. 500 meter kvar och de går in i sista kurvan. Åke Svanstedt ser ut att ha gott om krafter kvar med favoriten 8 Rialto Guy. 4 Möllemon har tröttnat en aning på utsidan och så försöker 1 Taro Drone ut i tredje spår. Men in mot upploppet är det Rialto Guy. Nu får vi se om vi har en ny stjärna i den här hästen. Det ser väl bra ut för honom. Han sticker. Ja, han ser ut att vara totalt överlägsen här. Han har ju fått bestämma tempot som han har velat och det har varit lågt hela vägen. Så vi får inget svar riktigt på hur bra han är, men han är överlägsen. Det här gänget, det ser vi. Vad talar om Elitloppet eller Mitsubishi Cup? Det blir bronsdivision hos final. 125 000 enkla kronor för Rialto Guy. Första avdelningen vanns alltså av 8 Rialto Guy. Långt ner till andra hästen som var 2 Samurai, 3 10 Mighty Sharp. Oddset 1,73. Tiden blev 14,7. Det har börjat med en 8. I så fall är det värt 22 kronor. Omsättningen idag 39,3 miljoner. Andra avdelningen, och där heter favoriten King Atta, har nummer 3 och körs av Jan-Erik Eriksson. Och den här hästen, Thomas, imponerade ju i Skellefteå förra veckan. Ja, han var verkligen bra och såg väldigt klassig ut. Och jag har svårt att säga att han inte ska kunna greja det här också. Men han får ingen bra start. Tappar från början och det blir 2 Frosts Eyewitness som tar täten. Och sen kommer Carroll Tremington upp på utsidan. Vi ser en galopp för 9 Calmino, men King Atta kommer ju bra till ändå. Ja, han är ju tredje häst inne i första sväng här och jag tror att Jan-Erik Eriksson är ganska nöjd med det så här långt. Kan han dessutom få andra par utvändigt resten av loppet så är det naturligtvis perfekt. Bakom honom finns en farlig konkurrent som ligger femma nu, det är nummer 8 Progress Value. Galopp för 10, topp 9. Nej. Nu förbyts det. Det blir 5 Carroll Tremington som tar över ledningen.
för Frost Eyewitness och då ligger King Alta utan draget. Ja, nu är det plötsligt en helt annan situation. Vi får se nu om Jan-Erik provar för att i sin tur överta ledningen. Det verkar som han gör det. Vi får se om han får svar. Vi vet ju att Carlos Remington svarade envist senast han var ute och vann. Visserligen nu på korta distans, men han vill nog ha ledningen där framme nu. Ja, den Göran B. Andersson jag känner, den från Mantorp, han brukar inte släppa ledningen heller. Och det gör han säkert inte nu när han har favoriten på utsidan. Det är alltså 5 Carrot Remington som leder när de kommer upp mot första 1000. Och vi knäpper av varvet igen. 15, det är tufft det att gå på utsidan. Väldigt tufft med tanke på att det var voltstart. Och nu får vi verkligen se vad King Alta går för. Ut på sista varvet, 5 Carrot Remington i täten. 3 King Alta på utsidan. Sen ligger 2 Frost Eyewitness där. Det ligger 8 Progress Value som inte har gjort någonting i loppet. Nej, Progress Value har ju så här långt fått en verkligen perfekt position. Och det är ju inte att begära egentligen att King Alta ska reda ut det här. Kommer angrepp nu från nummer 12 Orbit där som går väldigt fort. Det är ju hästen som ägs av killar ur Modos hockeylag, bland annat Peter Forsberg. Nu kommer Progress Value till angrepp i tredje spår för Lennart Forsgren. Och nu går det rejält fort när det är 500 meter kvar. Det är tryck på föreställningen nu och favoriten King Alta försöker försvara sig mellan hästar. Ja, han gör det bra så här långt. Progress Values attack kom ju i tidigaste laget, men var tvungen att gå eftersom de kom bakifrån. Och det gör ju att du får Progress Value löpa utan rygg under lång tid och det gynnar King Alta då som i samma situation. Carrot Remington leder på utsidan King Alta i tredje 8 Progress Value. Sen kommer gubben i lådan, Örjan Kihlström med Alissa. Här är också 11 Septrott och Åke Svanstedt. Och det är många med chans strax före mål. 11 Septrott går mycket fort här ute. Favoriten är slagen, Progress Value är främst, men det kanske blir 11 Septrott. Det är stenhårt i mål. Ett härligt lopp med tuff och stenhård körning hela vägen som mynnar ut i en fantastiskt fin slutstrid. Det var Progress Value som såg ut att gå mot vinsten, men sen kom han längst ut, den omöjliga Åke Svanstedt från Bergsåker och Sundsvall med sin Septrott. Och här är det egentliga bildbeviset, han vann knappt och han gjorde det på en fantastisk tid, 1:15:09, 11 Septrott. 2-8 Progress Value och 3-3 King Alta. Och värdet nu upp rejält, 269 kronor efter 2 avdelningar. Ja, det här är väl en dag som Åke Svanstedt inte glömmer i första taget. Ni hör hur jublet stiger över upploppet. Om en liten stund så är det dags för Harper Hanovers lopp över 3100 meter med långdistansdrottningen Queen L. Och på långdistansdrottningar så världens kanske bästa häst heter Vorazi, en franskt sto som är i träning hos Leopold Ferrocken. Och hon är väl egentligen den enda som saknas i morgondagens stora begivenhet, Elitloppet. Och vi frågade varför Pia Rehnqvist har träffat Leopold Ferrocken och Vorazi i Frankrike. J'aime beaucoup le Stockholm, les Suédois et aussi les Suédoises. Ja, svenskälskaren Leopold Ferrocken är fortfarande en av de stora i travvärlden, trots att han själv inte kör lopp längre. Han har vunnit Elitloppet 3 gånger med Dimitria, Eliasar och Jockey. Idag tränar han Vorazi, en av världens bästa hästar, och vi undrar naturligtvis varför kommer inte hon till start i årets Elitlopp? D'abord parce qu'elle n'est pas spécialiste du mile. Elle n'a jamais couru le mile. Je pense pas que ce soit la meilleure au monde, en tout cas sur le mile. Sur des distances plus longues, elle est bonne. Et surtout à Vincennes. Est-ce qu'elle va venir plus tard, Vorazi, pour courir le Cours d'Elie? Oui, je souhaite, c'est mon plus grand vœu de courir avec elle à Stockholm. J'espère peut-être qu'on court l'année prochaine. Oui, vous croyez que c'est quel cheval qui va gagner? Ah, ils sont 4 ou 5 qui sont capables de gagner. Ina Scott, les chevaux suédois qui sont avantagés parce qu'ils courent chez eux. Et puis, je ne sais pas si dans les chevaux étrangers, le cheval allemand, qui est quand même très bon, Sikov. Oui, oui. Mais vous avez gagné le cours d'Elie 3 fois. Est-ce que vous avez des mémoires pour nous de raconter de ça? Ah, j'ai beaucoup de souvenirs, surtout des bons souvenirs. À Stockholm et dans le prix des élites, j'ai gagné 3 fois, oui. J'ai eu un peu de chance peut-être de gagner 3 fois. Mais j'avais des bons chevaux qui se plaisaient bien à Stockholm.
Les Français, ils ont dominé le cours d'élite avant. Mais maintenant, ce n'est pas la même chose. Oui, oui, je pense qu'à ce moment-là, les Français, avec quelques longueurs d'avance en Europe, sur les Suédois, sur les Italiens, sur les Allemands, mais je crois que tous ces pays-là se sont beaucoup améliorés. Oui. C'est pour ça, ce n'est pas les Français qui ne sont pas si bien, c'est les autres qui... Qui sont meilleurs, oui. Je crois aussi, je pense. Oui. Je pense. La Suède a fait beaucoup d'efforts pour acheter des chevaux américains, 200 américains, et ils sont récompensés maintenant. Les chevaux américains sont meilleurs que les chevaux français? Ils sont meilleurs à Stockholm, je pense que les Français sont meilleurs à Vincennes. Merci. Je vous en prie. V75s tredje avdelning heter Harper Hanovers lopp och nu ska de springa över 3100 meter. Och det här är ett av de roligaste loppen under den här helgen varje år tycker jag, Thomas. Och det intressanta ska ju bli Queen Anne. Ja, det är ju... Det här är ju hennes önskedistans, ju längre desto bättre, och vid normala sunda vett så ska hon ju vara nästan överlägsen här, men hon var ju tveksam i sitt senaste framträdande och det gör att man är lite osäker. Sen är frågan om hon hittar fram 60 meter till den här hästen, Amazing Star. Förra året så vann hon inte, för då hann hon inte fram till Golden Soot, även om hon gjorde ett fantastiskt lopp. Ett Mr. Texas har tagit ledningen för Torbjörn Jansson, och sen satsar Thomas Urberg programenligt mot täten med tre Amazing Star, som var mycket imponerande över den här distansen när han vann på Åby ett dagens dubbellopp för någon vecka sedan. Queen Hell har tappat mark från början som vanligt. Ja, det tog en liten stund innan Amazing Star fick ledningen, och några gram av krafterna strök ner redan där, och vi får se om det kommer tidiga attacker i det här loppet. I alla fall Amazing Star nummer 3 som har tagit täten och leder före ett Mr. Texas och 7 Magnus Spin. De börjar första 500 meterna på 20. Thomas, när man sitter i täten i ett sånt här lopp, ska man försöka hålla ett jämnt tempo eller ska man köra ryggen? Nej, man ska försöka hitta ett tempo som passar den egna hästen så väl som möjligt, och försöka och spara krafterna, för det kommer attacker bakifrån och då måste man då vara beredd att kunna svara på. Och här kommer ju första. Ja, och den kommer ifrån nummer 6, Atans Hero L, Ole Goop, som alltid inleder långsamt men sen är en urstark häst. Ja, det är också en häst som tävlar bra över lång distans och som kommer från seger över just den här distansen. Sen är det nu 1000 meter kvar. 3 Amazing Star i täten. 6 Atas Hero L på utsidan. Sen är det ett Mr. Texas och sen är det Queen L som tågar i spåren. Det är 15 Resort som försöker hänga på Queen L. 800 meter kvar fortfarande. Amazing Star i täten. Det var en tempohöjning på mellanvarvet, för de kom till 2000 meter på 18. Och Queen L försöker nu få tag i dem, men de håller ett hårt tempo där framme. Men nu kommer hon. Hon är framme som tredje bakom de här två som verkligen ger varandra en rejäl fight. Amazing Star och Atas Hero L. Men nu är Queen L där, och nu har Stig och Johansson ett perfekt slagläge när det är 500 meter kvar. Ja, jag tycker att Amazing Star ser slagen ut och får där släppa Atas Hero L före sig. Och nu är det bara två som ska vara på det här. Ja, det är Atas Hero L nummer 6. Det är Queen L på utsidan. Stig och Johansson har vänt sig om. Och det ska han nog göra, för här kommer nummer 14, Pride Farming, farande för Roger Malmqvist. Det är en 32-åtsare. Ska han kunna ge Queen L en match? För ingen annan kan det. Atas Hero L är slagen. Queen L är också slagen. Pride Farming har kopplat greppet. Detta är en sensation för mig. Pride Farming går fram och slår Queen L nummer 14, Pride Farming, och Roger Malmqvist. Han är glad, det ska han vara. Hans häst var fenomenal. Roger Malmqvist, Pride Farming, slår Queen L från lika start och dessutom tangerat världsrekord 15-4. Du, är du inte lite chockad? Över världsrekordet är väl kanske lite chockad, men jag är inte chockad över min hästs prestation idag, för att jag förstår att han skulle vara bra på den här distansen. Och han har bara blivit bättre och bättre nu på slutet och travar nu mer riktigt bra faktiskt. Men att slå Queen L på en elitloppshelg, det måste vara lite av en dröm.
Absolut. Det var ingenting jag räknade med på förhand. Men man fick väl vissa förhoppningar då när hon var lite blek före starten. Och så här att hon kanske inte var riktigt i toppform. 14 Pride Farming vann alltså för 13 Queen L, 8 Västerbo Hazard. Vinnaroddset 32,74 och värdet upp rejält nu 7129 kronor. Ja, där var det ett ordentligt rens. Och tänk svenskt trav, det är helt fullständigt otroligt. Queen L tar alltså då 15,6 över 3,1 och på det är hon 2. Det är hårt i toppen. Så är vi tillbaka med V75-lopp igen. Dags för den fjärde avdelningen, värdet 7129 kronor. Och här är dramatik på gång. För nummer ett, Touch and Go, har varit oregelig och kommer inte att vara med. Den startar alltså inte. Och i turordningen, Thomas, så är det då Defiant Dream som de flesta får in nummer 14. Ja, men hon är också väldigt mycket sträcka, så man bör nog titta lite längre ner i den här raden. Det är alltså 14, 13, 5, 2 i den ordningen som hästarna går in. Där går starten och det galopperar San Silva. Till ledningen 4 Helen's Pride. Det här har också varit galopp för 6 Florence Cape. Fram på utsidan är det 7 Milvi. Och som tredje följer nummer 5 Arroya. Och det är 7 Milvi och Bengt Hjalmarsson från Färjestad som satsar på ledningen. Galopp i första kurvan för 12 Cindy Flo som var en annan av Olle Goops hästar. Goop tränar ju även 14 Defiant Dream och 10 Hilma Will. Som körs av Stig och Johansson respektive Thomas Berg. Ja, det här är ett oerhört öppet lopp och jag tycker att det har ännu inte fått någon karaktär. Och det är svårt att hitta någon egentlig favorit i loppet, men det är mycket, mycket öppet. Ja, 1500 meter kvar har den lite killloppet lite karaktär av Värmland, Thomas Nilsson. För nu har Mikael J. Andersson avancerat fram med 13 Bichot BRO som också är hårt betrådd i loppet. Varför händer det så mycket i Stora? Stora är ju ofta lite egna i sitt humör och lite ojämnare i sin form. Och det är det som gör att man inte från en dag till en annan kan säga vem som har formen på topp och vem som ska lyckas. 7 Milvi leder oförändrat upp till första 1000. Hon står i 5,59 kronor på tian och varvet har gått på 16,5. På utsidan 13 blir Chobero. 4 Helen's Pride i rygg på ledaren, andra på utvändigt 10 Hilma Will. Och jag väntar på att det ska hända något. Åke Svanstedt har ju varit framgångsrik i V75 idag. Han har redan vunnit 2 lopp. Han sitter med 9 Cheese Cole i tredje par utvändigt och har att köra med när de går ut på bortre långsidan. Ja, attackerna lär väl komma bakifrån och vi får se om han väljer att gå ut och svara. Nu börjar de köra. Han är den som signalerar angrepp först, Åke Svanstedt med 9 Cheese Cole. Har med sig 15 Stone Exchange. Det är många som är under avancemang nu när det är 500 meter kvar, men Milvi borrar ner huvudet och är bra gåendes i ledning. Ja, hon har sett fin ut hela vägen och frågan är, det är ju, hela här flocken kommer ju här samlat, så det är omöjligt att säga men vem som ska vinna. Har du sett, Thomas, så många hästar på så liten yta? Här kommer de stormande, vilket upplopp det kommer att bli. Milvi leder, Bichot BRO, här kommer She's Cool, här kommer Stony Exchange och längst ut kommer Stig. Fjärde avdelningen till 7 Milvi, för 14 Defiant Dream och 9 Cheese Cole. Vinnaroddset 5,98, värdet nu 19,004 kronor. Och nummer 1, Touch and Go, favoriten blev alltså struken, Thomas. Ja, hon visade i omstarten här klart och tydligt att hon inte ville vara med idag. Och när de är på det humöret så ska de självklart få lov att slippa och hon blev helt riktigt struken. Jag vill utnämna Milvi till en av de stora huvudborrarna i svenskt trav. För tydlighetens skull så ska jag också säga då att finalen i Mitsubishi Cup som alltså vanns av Ego Play inte ingår i V75. Som för övrigt ser ut att bli bra pengar på idag, redan 19 000. Vi ska dra svaret på förra veckans fråga som handlade om Erik Berglöf. Vi frågade vad brukar Erik Berglöf göra
när han vinner storlopp. Och det rätta svaret det var han går på händerna, alternativ B. Och en som har svarat är Irene Sjöland, Ålabodarna i Glumslöv. Hon får ett presentkort på en resa på 3500 kronor. Och jag lämnar över till Johan Hedenberg som har träffat veckans kändisdubbel. För dubbeln den här lördagen, det är avdelningarna 5 och 6. Hockeyns egen kopiad. Nej, det ska man inte säga. Det tycker jag inte. Inte? Nej. Nej, men kopiad har inte vunnit än. Nej. Men det har du? Nej. Nej, det är lugnt. Det är lugnt. Allvarligt talat, man säger så här. Hockeyns egen kopiad och det jämförs med de största genom tiderna. Känns det besvärande? Ja, det är ju helt fel. Utan det är, man gör så gott man kan och ser hur långt det räcker. Det är en förutsättning att man står med fötterna på jorden i alla fall. Ja, det har alla de bästa gjort hittills, så det är bara att fortsätta göra så. Det vet jag. Och det här med trav, det är du nog fruktansvärt intresserad av. Du har egen häst i start idag. I vilken avdelning då och vad heter hästen? Ja, i V75-2 Orbit är nummer 12. Hur är formen? Ja, den är god på den. Är det inte av en vinnare? Nej, men runt plats kanske, jag vet inte. Jag tror inte han vinner. Okej, dagens dubbel 1, vad har du tänkt dig där då? Jag tittar på nummer 4, Big Spendrup. Du körde med samma drag som gänget från Vällingby. Och i avdelning 2 då? Nummer 5, Golden Soot. Där blir lite skillnad. Nummer 5, Golden Soot. De har tagit nummer 12 där. Så nummer 4, Big Spendrup och nummer 5, Golden Soot. Lycka till Peter, både här och i Amerika. Ja, tack så hemskt mycket. Den femte avdelningen, och det är faktiskt dagens dubbel idag för en gångs skull. Dubbeln går som V75 5 och 6 denna dag. Publiken idag är hela 23 321 personer på Solöra. Fantastiskt bra. Favorit här i den första DD-avdelningen är nummer 9, Kom Emil och Örjan Kihlström. De startar från det bakre ledet, och andrans favoriten är 3, Lekelej och Olle Gopp. Vi galopp för 2, Krystas Trotter. På väg mot ledningen nummer 6, Glasgow Lynn, som tar ledningen för 1, Garson Tim, och utvändige 3, Lekelej. Ja, det att Krystas Trotter galopperade gjorde att favoriten Kom Emil kom alldeles fel på det, och istället för en fin position utvändigt så hamnade han nu i 50 invändigt så här långt och sitter fast för tillfället. Samtidigt som hans huvudmotståndare 3, Lekelej, får ta kommandot. 4, Big Spendrup, Peter Forsbergs förslag i dagens dubbel. Ja, han går till angrepp nu så fort tempot bedarrade en aning. Och den här hästen, Thomas, var fenomenalt bra på Jägersro. Ja, han var, gjorde ett oerhört starkt lopp över 2640 meter och vann på en fin tid. Han är väldigt snygg, Big Spendrup, tycker jag. Och en annan snygg häst är en annan avkomma till Big Spender som kommer på utsidan. Titta vad lika de är, de där. Ja, de är väldigt speciella just efter den pappan. Han var själv en väldigt tjusig häst. 1300 meter kvar. Fortfarande 3, Lekelej i täten. Peter Forsbergs förslag, Big Spendrup, nu får en bra löpning. Håkan Persson byter taktiskt till sig en bra position och sitter som fjärde häst i andra paret utvändigt när varvet har gått på 1.18. Kom Emil då, vad ska Örjan Kihlström göra nu? Han skulle behöva dynamit för att komma ut där. Ja, han sitter ju på sitt fjärde in och helt oförskyllt och kan ju inte göra ett enda dugg för att komma ut, utan det är bara att hoppas att det ska bli en sprängning av fältet på något sätt. Tempot har ju varit så lågt så att förutsättningarna är inte stora nu. Jag har en känsla av att han inte är så där tvärspidig heller, den här Kom Emil, utan att han skulle vilja ha gått en längre speed. Nu attackerar 12 Grand Örnett, en fuxig häst från Mantorp som kommer mycket fort. Men här kan ju hända saker och ting. På väg mellan hästar ett Garson Tim, men Olle Gopp leder med ett... leder fortfarande med 3, Lekelej. Nu är de 4 hästar i bredd där nere. 3, Lekelej på utsidan, 10, BBS Biggles, sen 4, Big Spendrup och 12, Grand Örnett. Och bakom dem försöker 11, Swiss Princess. 300 meter kvar, och det här är ju ett oerhört tätt lopp det här också. Ja, det är härligt att se när de kommer alla på en gång. Favoriten Kom Emil sitter fortfarande trångt till, men kanske kan få en lucka här. Har han tur så kommer han ut. Han kommer ut nu, favoriten Kom Emil. Och nu spurtar han längst ut, kommer Swiss Princess. Men kommer någon att hinna 3, Lekelej? Det tror jag inte, för 3, Lekelej försvinner.
vinner och kommer att vinna före 6 Glass Bolin och 4 Big Spendrup var långt ner i 5. Olle Gop och Lekeleje vinner det lekelätt. Odramatiskt det här. Ja, det kan man säga. Det var ju ett ett lugnt lopp kan man säga. Han fick började liksom överhuvudtaget inte anstränga sig direkt för att få ledningen och det var lugnt till slut också. Dramatiskt värre var det mot det förra loppet med Touch and Go. Blir man inte lite rädd när en häst knäcker käk och bär sig åt som den gjorde? Ja, det är klart att det är lite olustigt, men jag vet att hon är snäll innerst inne. Det var väl nerven som spelade spratt. Det blev lite för mycket för henne idag. Det är ingen rolig plats i en sulk i det. Det finns ju bättre situationer naturligtvis. Femte avdelningen den första i dagens dubbel. Nummer 3 Lekeleje vann före 6 Glasgow Lynn, 9 kom Emil. Oddset 3,28, värdet nu 30 249 kronor. Här är lite siffror på dubben. Om 12 Living Pride vinner andra avdelningen 13,54 med 5 Golden Soot 18,14. Andra avdelningen på dubben, den sjätte avdelningen i dagens V75. Här ser vi favoriten i silverdivisionens final, nummer 12, Living Pride. Han kommer från Norge. Ja, det här fältet innehåller ju många blivande stjärnor och man är på väg att ta steget upp i gulddivisionen. Ett verkligt härligt lopp. Många av dem ska ta steget upp i högsta klassen alltså. Vi får se dem här nu, bilen släpper iväg dem. Mycket jämn start och en bildrusning om täten. Det är många som vill till ledningen. Ett Elvines är där i varje fall. I galopp för 8 Kings Legend och galopp för 5 Golden Suit. Ett Elvines tar ledningen för Veijo Heiskanen. På 3 Just Willing närmast. Och sen är det 2 Mirak Nygranne på tredje plats. Sen 9 Hex Merchant som har kommit väldigt fint fram från sitt spår i det andra ledet. Ja, lite överraskande för mig att Elvines kunde ta ledningen. Det är en häst som ofta får göra ett grovjobb ute i spåren. Nu har han fått ett helt annat läge den här gången. Det börjar B.S. Johansson från Kalmar som tränar den hästen. Han kör själv. Två Mirak Nygranne som sitter snett ut. De börjar första 500 meterna på 12. Det är mycket raskt det. Ja, och favoriten sitter sist utvändigt. Han verkar reservera ganska intressant. 1300 meter kvar och det är fortfarande ett Delvines som är en 21-oddsare som leder. Har sin stallkamrat 2 Mirak Nygranne snett utvändigt. Bakom ledaren 3 Jazz Willing och i andra par utvändigt 9 Hex Merchant. Vi hittar Stig och Johansson instängd med Big Nick i tredje par invändigt. Han är alltså femte häst. Varvet har gått på strax under 1,16. Det är jämna hästar, det är hårt tempo och här kommer ju hända någonting på det andra. Det är lågt nu och med två stallkamrater där framme så är det ju inte alldeles lätt att attackera heller, utan den som kör nu kommer att försvara hela vägen in mot mål. Jag tycker att Elvines i ledningen ser väldigt, väldigt pigg och fin ut. Det är Paul Trott som kommer först, nummer 10. Hex Merchant blev tydligen kvar i andra par utvändigt. Så attackerar de explosion. Nummer 6 är med, 12 Limit Pride är med. Och nu är det ett sånt ett tätt lopp igen med många hästar på liten yta. Och här kan hända vad som helst. Ja, men som sagt, vi får se om de får tag i den här ledande Delvines. För som sagt, han är stark och den här positionen har vi inte sett honom i på länge. Det är Delvines nummer 1. Det är på utsidan 2 Mirak Nygranne. Det är Paul Trott. Och sen så invändigt är det 3 Jazz Willing och mellanhästar med hur mycket krafter som helst kvar. Hex Merchant nummer 9, han satt ju instängd i Skellefteå, kom inte ut då. Ska han få någon lucka idag? Ja, det är frågan, han kanske får den alldeles strax. Svänger de in med upploppet, Kalmarhästarna främst, Delvines, 2 Mirak Nygranne. Här kommer 9 Hex Merchant, längst ut är det 12 Living Pride. Mellanhästar är det explosion. Det är hårt, det är Delvines eller Hex Merchant. De är nos vid nos bort mot mål, men jag tror att nummer 1 Delvines vann med knappt huvud. Ja, och det ser vi här. Här seger marginalen för 1 Delvines som besegrade 9 Hex Merchant och 12 Living Pride. Oddset 21,66. Bra tid 15,3 och värdet nu 7 högt. 276 333 kronor. Dagens dubbel är därmed klar. 3,1 ger i odds 166,86.
Ja, stora pengar på V75 och Peter Forsberg hade ingen större framgång med kändisdubben. Den verkar lite otursförföljd. Och modohästen Orbit R hade det också lite tungt. Han kom illa till från sitt 12:e spår i det lopp som Seb Trott vann på 15:09. Men han kommer säkert tillbaka liksom Peter Forsberg. Och det är dags för Lotto. Vi börjar med Lotto 1-raden. 5, 14, 18, 24, 25, 32, 35 och tilläggsnummer 2, 3, 12, 20. Det var ingen rad med 7 rätt, 6 rätt och ett tillägg ger 41 000, 6 rätt 4 600, 5 rätt 114 kronor och 4 rätt och ett tillägg 54 kronor. Lotto 2 sa 8, 9, 15, 21, 22, 23 och 26. Tilläggsnummer 3, 24, 33, 34. Två rader med 7 rätt får 1 567 000. 6 rätt och ett tillägg ger 12 800. 6 rätt 2 300. 5 rätt 69 kronor och 4 rätt och ett tillägg ger 31 kronor. Också den rätta jokerraden. 5, 3, 5, 6, 2, 6, 6. Och därmed över för att se om det blir någon sjua på V75 inför den sista sjunde avdelningen. Så sista loppet i dagens V75-omgång. Favoriten heter Magix Hero L och har nummer 3. Då blir det 329 817 kronor på V75 idag. Vi får en enda vinnare, ser ni det? Om nummer 12 vinner, då blir det över 10,2 miljoner. Och det blir jackpot med 2, 4, 5, 9 eller 10. Och här kommer hästarna bakom bilen. Och ja, 3 Magix Hero L, Thomas Nilsson, är ju en häst som är favorit, men han vinner inte så ofta. Nej, hans resultat är ju absolut inte den bästa i gänget, så här kan hända mycket. Tappar från början gör han också. Och till ledningen går nummer 4, Jesse Skate. Galopp för 10, Fiscal Value. Det var en av dem som skulle ha kunnat ge jackpot. Och fram på utsidan om ledaren kommer 7 fonder, Tim och Olle Go. De försöker att hitta sina positioner då i första kurvan. Tommy Hané har kommit ut i andra spår med sin favorit 3 Magix Hero L. Men han kommer att bli placerad i ett fjärde par utvändigt och han är ju lång. Ja, det blev så. Den enda som inte hittade position, det var nummer 8, Mr. Förstek, som nu är på väg fram för att ta den förra roliga positionen utan på ledaren. Det kan inte vara roligt att hamna där nu när första 500 har gått så fort som på 13,0. Han var tvungen. Han hade ingenstans. Han hade välja mellan att backa sig sist eller att köra framåt och hoppas på att bli avlöst i ett senare skede. För att hade han backat sig sist hade han säkert varit helt chanslös. Femte par utvändigt. På 10:e plats ligger alltså favoriten nummer 3 Magix Hero L. Och sist i klungan, 2 snäpp bakom, ligger 12 Union Cap som kan ge en vinnare 10 miljoner. 200 000 på V75 idag. Och första varvet har gått fort. Det brukar bädda för hästarna där bak. Ja, men det har ju samtidigt varit en viss upphullning här nu. Man öppnar första varvet på 1.16 och det gör att händer det inte någonting snabbt så får de som sitter långt bak svårt att hinna fram. Ja, det går långsamt nu och Bo Karlsson i ledningen vill hålla ett lågt tempo. Då där har Tommy Hané lyft ut sin häst, men då vill Lennart Forsgren gå före honom med nummer 2 Röda Molnet. Nu kommer Tommy Hanés andra häst till attack, 6 Master Robin, som ju är en tuff häst och har vunnit V75 för den här Stefan Olsson. Ja, nu är det körning på många händer och än en gång så ser vi ett välsamlat fält som går in i sista kurvan. Men ledningen hålls fortfarande av 4 Jesse Skate. Då är det ingen som har 7 rätt idag om den här hästen håller undan. Och han ser jättefin ut där nere i kurvan, Jesse Skate. Ja, han har ju vunnit i den här från ledningen tidigare och verkar trivas väldigt bra där. Nu kommer de stormande i spåren. Det är 3 Magix Hero L. Och bak, nu galopperar favoriten, då vinner inte han. 8 Mr. Fastek går fram och attackerar, men det är fortfarande Jesse Skate. Och han sticker ifrån dem, Jesse Skate. Och då kommer det att bli
blir någon som har sju rätt. Han ställer till med en jackpot.